det första som kan hända, och nu råkar jag veta att du är väldigt barnbyggd, Karin, så det här kan vara någonting som du inte har med om innan. Men om det är så att Olle är ansvarig för väckningen i familjen, vilket var fallet med dig och så finns det några saker som du bör veta om honom. Det var nämligen så att mamma och jag låg igen och drog oss på morgonen när farsan och Olle var uppe. Olle var väldigt ofta ansvarig för att väcka mig. Och det brukar gå till på flera olika sätt. Hans favorit var att smyga sig så nära som möjligt, sticka fram sina små händer och rycka upp mina ögonlock så att jag vaknade. Det var extremt effektivt. Jag vaknade verkligen. Jag vaknade och det var någonstans. Det var som att tortera mig. Om du vill undvika en sån väckning, Karin, så ska du lösa det på det här sättet som jag gjorde. Du ska ställa klockan så att du är vaken när han kommer in, så ska du sova där. När han kommer riktigt nära, då rycker du bort tecknet, skriker högst och kan brotta ner honom i sängen. Efter det så kommer han aldrig nära 4-5 meter. Kostnaden med det är att det blir ofta ganska ljudliga väckningar på olika kreditlopp och liknande. Du kanske märkt, Karin, förresten, att Olle tycker om att tävla. Ibland kanske så mycket att det är på gränsen tröttsamt. Och som storebror kunde det i alla fall bli det. För det var ganska sällan en utmaning att vinna över sin 5 år yngre brorsa. Men det måste jag ge dig, Olle, att på senare år så tycker jag att våra matcher har jämnat ut något. Och även om resultatet alltid är detsamma så är det i alla fall lite jämnare när vi tävlar. Men ibland kunde det bli tröttsamt. Och till slut så listade jag ut att jag skulle göra det när jag orkade spela ett visst spel eller utöva en viss sport. Det här hände i jul när det var i Härnösand hos mormor och morfar. Där fanns det bara ett enda spel. Så vi var tvungna att hemfalla till det enda spelet som var tillgängligt. Det fanns i och för sig fria med knuff, men det fick vi inte spela för morsan för vi hade förstört en familjesemester ett par år tidigare. Och Karin, det ska veta också att vi får inte heller spela minigolf för morsan. Det tror jag att varken jag eller Olle gjort sedan en gång i 90-talet. Förutom med några få ganska osmickrande undantag. Men i alla fall, det spelade jag tillgång till där julen var schack. Så vi spelade ett 70-tal partier och jag var ganska exakt lika många. Det vill säga samtliga. Och det måste jag ge dig att du ger inte upp direkt. Och det kommer det där schackspelet gång på gång när du spelar igen. Jag vann och jag kom igen och så vidare. Och till slut så orkar jag inte längre och jag insåg att det enda sättet att få slut på det här är att låta dem vinna. Till och med jag kunde. Jag försökte verkligen spela ett sätt att låta dem vinna. Det var svårt. Jag höll på att vinna flera gånger. Slut så antingen genom ödesnyck eller ett skivbidrag från den sidan som lyckades ställa mig i matt. Och efter det så har jag aldrig någonsin spelat så om det är så att man tjatar något speciellt spel eller tävling, för Guds skull, låt dem vinna en enda gång så slipper du spela med. Det finns en kostnad med den här tekniken också. Och i det här fallet ser jag att Olle numera beskriver sig själv som regerande mästare i schack. Och det har han gjort ända sedan den 27 december 1993 när vi spelade senast. Så det sista ordet jag tänkte är en så här i all värdighet och på behörigt avstånd från eventuella invändningar från brudgången. Det handlar om hur Olle hanterar konflikter och hur du kan lära dig tyda tecken på om man är sur eller upprörd och hur sur eller upprörd han är. Det är ganska svårt att rätta upp dem ordentligt, men ibland så lyckas man. När jag var yngre och bodde under samma tak på samma kontinent så hände det ofta än vad jag gör numera. Och man har hört talas om äktenskapliga meningsutbyten även om jag efter att ha sett ett förhållande inte tror att det kommer att vara särskilt stora problem och särskilt många sådana. Men om det skulle hända någon gång så är det ganska bra att vi förbereder på vad som komma ska. Så det som oftast händer när jag bloggar det var att han stängde in sig på sitt rum och det är inga problem. Eftersom han är en fribärgare så blir han ganska snabbt hungrig och en hungrig fribärgare är otroligt förlåtande och beredvillig ifall man måste det för att få tillgång till maten. Det som var värre om han bestämde sig för att rymma var det här någonting som kommer att ske framförallt under sommarhalvåret. Då visste man visste att han hade rymt om kylen stod uppe när man hade dörren stå igen så gick man inte försöka lokaler så att en stor del av kylens innehåll var borta. Jag minns framförallt en gång det som fattades i kylen, det som fattades med en gigantisk ost som Ola hade packat ner. Så när jag går ut med fönstret så såg jag att det drog den här osten efter sig längs upp för gatan där det bodde. Och till slut så blev det här ohållbart för morsan för det var inte bara minstingen som försvann utan även maten som jag får gå ut och sitta och leta efter i grannskapet. De två Olle och hon nådde till slutet med handlingslösning som gick ut på att Olle är till samma ställe varje gång men att morsan var den enda som fick reda på vart det här stället var någonstans.
mamma har helt klart gjort både sitt löfte och lite det. Så Karin, om den förmågan skulle bråka och det stormar ut, så börja med att kolla kylen. Är osten kvar, inga problem, och vi kommer komma tillbaka igen och mycket gladare. Är osten borta, då har du problem. Då skulle jag göra med om vi skulle ringa till svärmor. Fråga henne om vad det här stället finns. Hon kommer inte tala om det för säkert på att hon kommer gå med på att åka dit och kanske gjuta lite olja på lågorna så hon kommer tillbaka igen. Så där har du 3 ganska handfasta tips bara till dig. Och skämt åsido så visar de här förhoppningsvis bara lagom pinsamma eller sanna historier om mig gjorde som små på några ganska viktiga karaktärsdrag tror jag. För det är inte så livet som din storbror har inte alltid varit så lätt som livet måste vara för många andra storbröder som jag har studerat, utan jag har alltid hållit mig på tårna genom att ifrågasätta och göra tvärt emot. Och när jag såg andra lillebröder ikonisera och idolisera sina storbröder så har det istället alltid varit viktigt för dig att gå din egen väg. Och även med storhet i hjärtat att du inte blir intresserad av punk eller fågelskådning eller politik på samma sätt som jag, så har din integritet och starka vilja att du blir stolt över varje bror. Så fortsätt att gå din egen väg, och jag kan tänka mig en bättre kartläsare eller kanske snarare ledsagare än dig, Karin. Så från vår sida av Atlanten